Amigo, jag är utsvulten. Den vanliga, tack. Lugn, jag har redan börjat. Den är nästan klar. Åh, du är bäst. Tack, tack. Du, jag såg dig där ute. Vad stod du och pratade om? Om demokrati. Och hur viktigt det är att veta vad man röstar på. För du ska väl rösta? Nej, jag är ju inte svensk medborgare. Men har du inte varit folkbokförd här mer än 3 år? Jo, det har jag. I 5 år. Men då kan du ju rösta i kommun- och landstingsvalet. Jaså, men hur? Så här gör du när du röstar. Du kommer få ett röstkort hem med posten. Ta med röstkortet och legitimation till din vallokal. I vallokalen väljer du valsedlar. Ta också med kuvert. Och gå bakom en skärm. Om du vill rösta på en speciell representant kryssar du i det namnet. Du får bara kryssa i 1 namn per valsedel, annars blir den ogiltig. Lägg 1 valsedel i varje kuvert. Lämna kuverten, ditt röstkort och legitimation till en röstmottagare. Röstmottagaren registrerar att du har röstat. När du röstar på valdagen läggs dina kuvert direkt i lådorna. Okej, men när ska jag rösta då? Den 9 september. Okej, men tänk om jag jobbar då? Då kan du rösta i förtid. I flera vallokaler över hela landet kan man rösta i förtid. På samma sätt. Fast då läggs dina kuvert och röstkort i ett större kuvert som klistras igen och läggs på lådan av röstmottagaren. När du förtidsröstar kan du rösta var som helst. Fast på valdagen röstar du i den lokal du blivit kallad till. Eller den lokal som kommunen har som förtidsröstningslokal. Sen räknas allas röster tillsammans. Och på valdagens kväll får man veta vilka som vann. Okej, men vad spelar min röst för roll? Det kan verka lite med en röst i mängden. Men det handlar om något stort egentligen. Att göra sitt för att visa att man tycker att landet ska vara en demokrati. Att man tycker att det är viktigt liksom. Vill du veta vilka du kan rösta på? Fortsätt lyssna, kompis.